Där som ni såg mig. Jag gjorde remix. På Oscar Fias låt. Nej, men Oscar Fia suger. Som ni alla inte vet. Oscar Fia suger. Karin Tand. Ja, vet du det? Vänta, jag kommer snart tillbaka. Ja, det såg lite av Tim. Nej, men jag ska bara... Men jag ska presentera bilen. Here is my new perfume. Det luktar fan som 1 million. Ja. Ja. Kan få känna doften här. Känner ni någon doft? Om jag sprutar lite då på mig. Sådär ja. Ja, men det luktar jävligt gott. Sådär ja. Men ja.